Varmt välkomna till Prime Video Talks. Och idag så... Ja, det här är lite speciellt för vi gästas då av inga mindre än Edvin Ryding och Felicia Maxim. Vad säger du om det? Det känns som att du är lite mer exalterad än jag. Men, jag är i gasen. Ja, men jag är ju i gasen för ämnet som vi har. För vi ska ju prata om skådespeleri och skådespelarinsatser. Och det ja, men du gillar ju dem också. Jag såg ju hur du sökte dig till dem. Nästan följde efter, höll jag på att säga, men det låter elakt. Men du nosade dem i nacken under deras besök på Gotland. Ja, men jag tycker om dem jättemycket. Det är väl Sveriges två stora framtidshopp i Sverige. Och därför är det kul att vara nära dem. Men om jag bara får återvända till det här med ämnet skådespeleri och skådespelarinsatser. Det är ju rätt svårt tycker jag då. För jag vet inte riktigt hur man ska definiera en bra skådespelarinsats. Eller varför jag tycker att någonting är bra eller inte. Det är svårt. Men det är ju lite därför våra gäster är här idag. Vi ska ju prata om just det. För att de ska hjälpa oss att förstå det. Ja. Vi kan sitta här hela dagen och prata om dem. Jag tycker vi tar in dem helt enkelt. Ja, det gör vi. Välkomna in Felicia Maxim och Edvin Ryding. Välkomna! Välkomna. Tack. Så roligt. Och välkommen också Alex Schulman. Tack. Det ska bli spännande att se om du har kommit över det här hatet som du kände inför våra relationer under inspelningen av filmen. Nej, men precis, det kanske inte alla minns, men förra året så hade vi ju dig, Edvin, som gäst i den här podden. Och det var ju en ganska mardrömslik upplevelse för mig eftersom det var ju så internt och som ointressant för alla människor utom just för er två. Men jag märkte att du var ganska obekväm. Ja, men jag var ju lyssnarna också. Men idag har vi då en skådespelare till från den där filmen. Nej, men jag förstår vad du menar lite. Jag tror att när jag läste intervjun som vi gjorde, Felicia, i Vogue, så kände jag också att det här är ganska outhärdligt. Att läsa om människor som berömmer varandra. Som berättar hur härligt de haft det på en filminspelning. Det är väl bara vidrigt att lyssna på. Hörde ni vår podd när jag högläste ur den här intervjun? Nej. Gud, ja. Jo, det var roligt. Det var kul. Vad var det om? Jag kommer inte ihåg. Jo, Sigge vet jag att han tyckte att det var viktigt att han skulle ha färgglada kläder på sig. För att han skulle påminna casten om att det inte bara mörker. Men det var, ja. Men nu när vi har det här, vad var det för, hade han typ en neonmagväska? Eller vad hade han för färgglatt på sig? Men du kom ju, jag var inte med första dagen, men jag vill minnas att jag såg någon bild på dig att du dykt upp i, var det typ en linnekostym du hade på dig? Nej. Vad fan med? Jo, men du hade väl någon... Det var helt sjukt. Nej, men du hade någon kavaj vill jag minnas första dagen. Men vi får inte göra det här för internt nu. Vi ska inte göra om misstag. Alltså, bakgrunden är bara såklart, det här vet ju många men kanske inte alla, att Sigge Eklund regisserade er två i en film som heter En del av dig som kom ut i juni. Verkade verkligen ni hittade varandra under inspelningen. Verkar det som. Och jag kan knappt titta på det Felicia, eftersom du har färgat ögonbrynen. Ljusa. Tycker du att det är... Nej, men det är något annat. Jag vet inte varför. Eller varför har du... Nej, men, är du arg på det? Du gillar inte det? Nej, jag vet inte vad jag ska säga bara. Det är bara att du är nästan som en annan person. Har du gjort det för en roll eller för att av fåfänga skäl? Eller av... Nej, ibland så får jag lite så identitetskris. Nu har jag inte jobbat på ganska länge. Och då är det som att jag tröttnar på mitt eget ansikte. Det gör jag i och för sig ändå, men... Men det är ju verkligen otroligt vilken skillnad det blir att göra en sån förändring. Ja, men vore det inte kul att plocka med sig det in i någon karaktär någon gång? Jo, men... Jag tror du skulle säga, vore det inte kul om ni också? Om ni plockade in det här i eran och också färgade. Nej, men har ni sett den här bilden på Hitler utan mustasch? Va? Apropå hur mycket liksom en liten grej kan förändra. Jämför med Hitler. Nej, jag uppmanar lyssnarna att googla Hitler no mustache. Det är ju liksom en helt annan person. Ja, men får se på honom. Han ser väl ut lite mer som en snäll morfar. Ja, nej, en ganska sträng morfar ändå. Ja, för på den ena ser man att det är Hitler. Ja. Men den andra så kan han liksom flyga under radar. Men tror ni att jag kan flyga under radar nu då? Nej, det tror jag inte. Nej. Ja, men vi är här för att prata om skådespelarinsatser. Det tycker jag är väldigt kul. Ja. Alltså man är ju olika upphetsad inför olika avsnytt. Ja. Det här är ju, och att vi har två proffs i studion. Fan vad kul. Ja, men på riktigt, fan vad kul att ha det här samtalet. Det är jättekul att vara här. Ja, jag är jättenyfiken på vad ni tycker också. Och liksom, pirrar. Var ni kommer ifrån. Men ska vi verkligen lämna en del av dig? Men vi kommer säkert återkomma till det. Ja, jag förstår. Jag skojar.
Nej, men jag kommer ju vilja höra sen hur det gick till när Sigge ville knulla före. Ja. Men det kan vi prata om sen. Ja. Men det måste väl inletts med att jag försökte förklara hur ni skulle knulla med ord. Och så såg jag i era ögon att ni inte förstod. Och då var jag tvungen att lägga mig på golvet och visa. Ja. Jag kan inte tänka mig att jag började med att jag kastade mig ner på golvet. Nej, absolut inte. Började jucka. Jag kommer ihåg den här stackars byrån som blev utsatt. Ja. Det här kommer inte jag ihåg. Ja, men det skedde ju mot en... Byrån var kvinnan. Ja, precis. Jag kommer ihåg den stackars intimitetskoordinatorn. Nej, jag tror att du var kvinnan. Jaha. Och mannen. Jaha. Jag kommer ihåg den stackars intimitetskoordinatorn som stod i hörnet, skräckslagen. Ja, hon var blek. Ja, hon tittade ju på er för att kolla att ni inte tog illa upp. Att inte ni blev... Ja, men alltså, kanske man också, bara för kontext då, för det berättade Edvin och Felicia för mig, att den stora synden man kan göra som regissör är att spela före, eller hur? Det är så det kallas. För du hade gjort det? Jag hade gjort det någon gång med Gustav Skarsgård och blivit tillsagd. Men då så berättade ni att det här gjorde Sigge under första 3 veckorna av inspelningen. Tills någon av er tog honom avsides. Började du Felicia? Men jag tycker inte riktigt att det här gjorde sig rättvisa när du berättade det i er podd. Nej, okej, berätta då. För att så var det inte. Du sa så här, Felicia var helt stressad över det här och vågade nästan inte säga till. Jag var ju upprörd, kommer jag ihåg. Jag sa, nu får du skärpa dig. Alltså efter en tid av att spela före är att regissören läser repliken som han vill att den ska låta. Ja, eller till och med gå upp och visar scenerierna. Och Sigge, när du spelade Agnes, min karaktär som är ganska timid och liksom skygg och tillbakadragen, ska ju då liksom också fysiskt göra sig mindre. Och då man lär sig. Då så, vet du det, men det var tydligen inte bara så att Sigge spelade för, utan det var också så att du då knullade för, och det har aldrig hänt förut i filmhistorien kanske, att en regissör visar jucken som han vill se. Och det kände du dig trygg med? Nej, men hela situationen när man gör en sexscen är ju så skruvad från början. Alltså du satt med någon konstig pungskydd. Precis. Som en stor hård pungskydd. Och så står intimitetskoordinatorn. Varför hade du pungskydd? Det fattar inte jag. Nej, men det heter kocksock, heter det. Så man stoppar in paketet i liksom ett paket. För att? Ja, men om man skulle få erektion så kanske inte det är så härligt att känna det. För du kan välja att ha en soft kocksock liksom. Då du sätter typ en strumpa på liksom. Men varför gör man det? Jo, men det alltså dels för att liksom skyla könet så att det inte är ute och flänger liksom. Men också för att skydda mot liksom en erektion eller alltså bara att så här, känna att det finns någonting emellan. Alltså ibland kan det också vara så att man har en kudde emellan bara för att det ska vara så att så här, huden inte nuddar eller liksom. Alltså det är ju allting för att det ska kännas så simulerat som möjligt. Har du på dig kocksocken nu? Ja. Jag har alltid på mig kocksock. Sen dess. Men det ska kännas så simulerat som möjligt. Inte hela idén att det ska kännas så äkta som möjligt? Jo, för tittarna. Men alltså intimkoordinatorn finns ju där för att skydda skådespelarna och teamet liksom, från att det ska kännas liksom obekvämt, som att någon gör någonting de inte vill. Typ. Och då tänker jag väl med att de tar höjd för att, så här, att de kanske inte vill att... Det är ganska många decennier innan kocksocken som det gjordes sjuka grejer på filminspelningar. Verkligen. Pre-kocksock. Verkligen. Men jag måste ändå säga liksom ett perspektiv i hela den här knulla för-historien, att vi hade ju pratat ganska liksom... Mycket knulla. Ja, men vi hade ju pratat igenom den här scenen liksom några kvällar. Och den kåta regissören hade längtat. men jag vill minnas att liksom på dagen så... Jag hade inte sovit på 3 dygn. Rödsprängde jag. Händer det? Nu nej, men jag vill minnas att när vi väl var där på dagen så var det som att så här, men vi visste vad som skulle hända, så du var liksom inte så... Jag kan tänka mig att det hände mycket i ditt huvud, men du var inte så aktiv. Men jag fick inte vara i rummet heller. Nej, han blev förlamad av kåthet när det väl var där. Jag låg i fosterställningen på en soffa bara och yrade. Nej, men det finns något som heter closed set, att jag fick inte ens vara i rummet. Nej, inte under själva inte under talningen. Nej, men jag bara minns liksom att det kändes ganska explosivt av den anledningen att vi hade liksom inte pratat om det så mycket tidigare under dagen. Och sen helt plötsligt så kommer du in och säger... Stenkåt. Ja, men
Skratta åt mig om ni vill! Skratta åt mig, jag bryr mig inte! Och så börjar han jucka. Precis. Ja, så kanske det inte var, men typ. Ja. Men var det en rock bottom liksom, under inspelningarna? Kan man säga det? Alltså det hjälpte ju på ett sätt. Ja, gud ja. Måste Det jag ändå säga, avdramatiserade ju hela för att det situationen. var ju ganska, i och med att den här intimkoordinatorn som vi inte ska nämna vid namn, men som Hon var så djupt chockad efter Ja, men den där hon cigaretten. Hon var rädd. Var ska det här bära någonstans? Var kommer han göra härnäst? Precis. Jag tror att hon kände av redan från början liksom, att så här, det finns en liksom det är någonting i luften här som jag behöver vara väldigt medveten om. Så hon var liksom på helspänn. Ja, sen tittade ju du henne djupt i ögonen och sa, jag har 3 sexskämt, jag får dra. Ja, precis. Nej, alltså, three strikes and you're out. Nej, men för att göra en lång historia kort så är det så här att Vad var det för sexskämt? när man går i skolan, när man går i högstadiet och man inte får skratta på mattelektionen så är det ju väldigt lätt att hålla, då är det väldigt svårt att hålla för sig skratt. Eller vad fan om man går i vad heter det? Är i lumpen eller vad fan som helst. När man inte får skratta så skrattar man ju. Om man vet att nu får vi inte skämta om sex, för det kan till och med vara olagligt. Alltså det kan ju förstöra ens karriär. Så kommer det Tourettesiga i att man kan inte låta bli att halvskoja. Vad var det du skojade om? Nej, men Sigge kom in och så sa han så här, han bara, det här är som en gammal porrfilm från 70-talet. Edvin kommer in och säger, jaha, du är på det humöret. Och sen så tittade han intimkoordinatorn djupt i ögonen och sa, det var en. Att jag hade 2 kvar. Ja, det är 2 kvar. Ja. Jag har en uppfattning, apropå vårt ämne idag. Vad är en bra skådespelare? Eller? Skådespelarinsatser som har golvat oss, typ, tänkte jag. Spännande. Alltså, för det är väldigt kul. Det är underbart när det händer att man blir förälskad i en skådespelare som man ser på liksom, film eller tv. Så tänkte jag i alla fall. Eller så tolkade jag dagen. Hur ofta händer det er? Ja, det är väldigt också orättvist mot skådespelare eftersom man kan ju nästan bara bli en gång. En av mina favoritskådespelerskor till exempel är Michelle Williams. Hon har ju ett uttryck som är alltså, gillar ni henne? Jag vet Du vet vad vi pratar om. Blue Valentine till exempel. Dawson's Creek. Jaha. Alltså det som jag tyckte var så otroligt starkt i Blue Valentine, eller som hon har även i Manchester by the Sea, om ni har sett den, det är att hon har en så här kvinnlig sorg över mannen. Alltså som alla kvinnor nästan har. Så det finns en grundbesvikelse i ögonen i henne när hon tittar på de här männen. Alltså hon älskar dem otroligt mycket. Men en sorg över att de inte riktigt där hon skulle önska att de var. I really kept in touch with Joe. It's been kind of weird for me not seeing Patrick. Oh, okay. I didn't know. If you could see him if you want. Could we ever have lunch? Anyone else? You and me? Yeah. Because I said a lot of terrible things to you. No. But I know you never... Maybe you don't want to talk to me. It's not that. Let me finish. Och jag kommer ihåg när jag såg det första gången var så jävla... Alltså det är så genialt. För som man har man ju sett flickvänner titta på en på det sättet. Och man kan inte riktigt... Man vill vara den mannen, men man kan inte riktigt. Och det är så fint för hon gör det med kärlek. Och så blir man ju väldigt drabbad. Och sen så har ju hon... Det är väldigt mycket krävt. Då ska ju hon göra någonting nytt nästa gång för att man ska bli golvad igen. Men så gör hon det där uttrycket igen i Manchester by the Sea. När hon är besviken på Casey Affleck. Sen gör hon det igen i... Vad det nu var, jag såg henne senast. Men man tror hon är en man kan liksom, pony med det. nej, men det är väldigt mycket krävt av en skådis att liksom så hitta... Det är väldigt få skådisar som har lyckats hitta 5 sådana under sin karriär. Ja. Hon gör ju den väldigt bra. Men det var det jag skulle säga att man kan bli väldigt förälskad, men man kan också bli ganska trött på de skådisarna snabbt som man blir förälskad i. Men det är intressant det som du säger, alltså det här med, för det känns nästan som att det är en gimmick. Nej, det är bara, jag tycker att hon har hittat in till en källa som hon liksom, och den funkade för henne den var så flödande den källan, att den funkade i 5 filmer, men idag när jag ser henne så kan jag känna att det är som Robert De Niro, det är ju samma liksom, han har ju det uttrycket. Men alltså jag tänker på Christopher Waltz när man såg honom i Inglourious Ja, det är ett bra Basterds. exempel på det blir tjatigt efter 5 filmer. Ja, men då var man var väl blown away, den var väl vi alla, eller? Je zijn er veel iemand. Niemand fashionables. Alle raus!
Möjligen lite överspelat. Men det funkade ju i den filmen eftersom den var ju över... Men när man såg honom göra samma roll, typ i Django Unchained, så blev det ju nästan outhärdligt. Eller parodiskt, ja. Men handlar inte det lite också om att produktionssidan är ganska typecastande? Att man väljer en skådespelare som man vet kan axla den typen av roll och därför fastnar man i ett fack. Ja, och där är vi som tittare kanske orättvisa också, för att jag såg Michelle Williams i den här Vernon and Fosse. Har ni sett den? En biopic om John... Jag kommer inte ihåg, men det handlar i alla fall om Broadway. Där skulle hon spela en sån här diva som dansade och var så utlevande. Då kände jag bara, nej. Hon ska ju vara besviken på män och sorgsen. Men det flög inte då, eller vadå? Nej, det var det jag menar. Hon kanske var helt genial, men jag kunde inte tro på det. Du är så fast i henne i den typen av karaktär. Ja, men har ni några skådespelare där ni liksom, var de än är med i så vill man se det? För att det är dem. Har du en tanke på eller? Nej, alltså nej. Som alltid levererar, så att säga. Alltså jag har två. Christopher Walken tycker jag alltid om. Ja. Nästan alltid. Ja. Och jag tycker också om nästan alltid Gary Oldman. Ja, verkligen. Jag såg honom första gången i Leon, minns ni den? När han var väl en polis där. Ja. Och han käkade de här piller. Missbrukare på något sätt. Han tog något knark, ett piller som man vet. Och sen så vände han sitt ansikte upp mot himlen när han gjorde det. Det glömmer jag aldrig. Jag har inte sett den filmen på 20 år. Men då var jag fast liksom. Men jag har aldrig fastnat för honom. Inte? Nej, jag kan inte riktigt tro på honom. Jag känner av någon narcissism med honom, att han flörtar lite med kameran. Men som sagt, det här är väldigt personligt. Men vem är favoritskådis? Vad fan händer? Alltså, varför tog vi in de här gästerna? Men alltså så här, det är för nära. Nej, men jag måste säga att så här, det är ju ett svårt tema. Ja. Vad är att vara golvad? Vad är att vara liksom, alltså det är också så här, det är också svårt för att så här, vissa skådespelare som du säger, de gör nästan samma roll i varje film de gör, men med olika liksom tweaks, och då är det så här, då blir man väl golvad av båda, I guess, för det är samma sak, men samtidigt så är det ju inte det, och det är så här, som du säger, man kan bara bli golvad av någon en gång. Det är svårt att sätta ribban också. Ja, alltså jag älskar ju, alltså jag kan ju uppskatta liksom högbudget, kommersiella, liksom väldigt skripta, alltså där dialogen känns skriven också, men jag älskar ju alltså det där indie-hållet mycket mer. Alltså, typ Fish Tank, The Florida Project, alltså Andrea Arnold är min favoritregissör. Vad heter hon som spelar huvudrollen i Fish Tank? Hon är otrolig. Hon är otrolig, men kanske på ett mindre skådespelare tekniskt sätt och mer på ett sätt där man förstår att regissören har spelat en väldigt stor roll i att få henne att slappna av framför kameran. För att hon bara är ju, alltså hon är ju totalt omedveten om att kameran överhuvudtaget är där. Hon är och väldigt jagad. Alltså man känner att hon är väldigt, hon rusar genom den här filmen. Hon rusar ju. Ja. What the fuck's your problem? Your terrible dancing's my problem. Look, Mia, just don't start. You can tell Kaylee, since when did you have such ugly friends? Talk about ugly, you skanky little pie. If you want some fucking more, you know where we are. Cunt! Walk away! Okej, så det känns som att du tycker mer om skådespelare som... Eller så här, du har lite svårt för skådespelare som blir större än rollen. Alltså typ Al Pacino är en kvinnas doft. Hatar du? Nej, inte alls. Ja, men precis. Det är ju mer av en uppvisning. Alltså, jag har svårt att bli golvad av den typen av rollprestation, för att det är ju typ en teknik mer. Alltså, jag tittar ju på någonting. Alltså, visst, det kan ju hända. Jag såg Birdman igen häromdagen. Alltså, jag blir besatt av Birdman. Den är en av mina favoritfilmer. Ja, otroligt. Och vad heter han nu då som spelar Norton? Edward Norton, ja. Som spelar den här sidokaraktären, men ändå som tar över hela. Alltså Michael Keaton är också otrolig. Men han... Och där är det är ju en väldigt liksom skriptad film på det sättet att dialogen är skriven. Alltså jag kan ju höra att det är en skriven dialog när de pratar. Förstår ni vad jag menar? Det är det som funkar så bra i den, som den handlar om en pjäs.
Precis, stör man sig inte av att den är pjäsig. Nej, det kanske är det som gör att Ja. nej. Men han är i alla fall absolut briljant i den, tycker jag. Ja, men även Michael Keaton. När Michael Keaton berättade om sin pappa som plågade dem och stängde in dem i skjulet. Ja. Och sen så vänder han och allt är bara lögn. Han ville bara visa dem att han är bra skådespelare. Sen har berättat om sin hemska barndom och sen börjar han skratta. Men förstår ni vad jag menar med det här? Alltså, det finns en typ av dialog som är verkligen skriptad. Att det är skrivet snyggt. Ja. Är ni med? Ja, verkligen. Absolut. Ja. Och såklart, och då är det ju också en mycket manus kanske som man ska berömma. Och leveransen såklart också. Alltså det är klart att det finns otroligt skådespelartekniska jättebra insatser. Men jag Du är själv, mer för... Ja, jag är mer för... här streetcastade vi någon. Och fick... alltså för då man ser, det märks ju på personen att den inte är van vid att vara framför en kamera. Och det ger ju en autenticitet, tycker jag. Ja, okay, så precis, en riktigt bra skådespelare skulle väl i så fall lära sig tekniken, lära sig att briljera och sen kunna släppa den. Ja, verkligen. Och det är först när man släpper den, det är då man verkligen blir briljant. Exakt. I grund och botten så handlar det ju om att man känner att så här, det jag tittar på nu är någonting väldigt intuitivt. Så som det är i verkliga livet. Att så här, jag ser dig göra val, inte medvetet utan snarare undermedvetet. Det som Stefan Sauk efterlyste i vår diskussion med honom i Mardrömshästen. Han tyckte att vi satt här var väldigt kontrollerade. Ja. Och han ville att ni skulle släppa taget. Han påminner om det här Stella Adler-knepet, att man ska repetera en replik om och om igen. Han satt Stefan Sauk satt en gång en skådis på en stol. Så fick han sitta där och repetera samma replik om och om igen in oändligheten tills det inte fanns någonting kvar. Alltså tills det inte han spelade teater överhuvudtaget. Ja, men precis. Det var helt rent. Det är som Ruben gör. Gör han så? Lite grann. Ja, men jag lyssnade på ett gammalt avsnitt från när du hade varit med i Triangle of Sadness. Och berättade om hur du hade suttit där på runwayen och bara gjort om och om igen. Och var det en tanke att vi gör så många tagningar att man men det är väl Rubens metod att han liksom han bryter ner för att efter 5 tagningar så slutar du själv som skådespelare tro på vad du säger. Och då blir det dåligt. Men sen så går du in i något slags... Alltså det blir så självklart för dig så att det blir autentiskt. Det är jättespännande. Och det blir intuitivt. Och det är väldigt, väldigt häftigt. När vi ändå har liksom skickliga skådespelare i studion i form av Felicia och Edvin. Jag skulle lyfta fram de bästa ungdomsserierna på Prime. Om jag får. Ja, vad kul. Som finns på Prime. Ja. Jag vill börja med Maxton Hall. Alltså en tysk dramaserie. Har du sett den? Jag har inte sett. Är den bra? Den utspelar sig då på privatskolan Maxton Hall. Där, vad ska man säga, huvudpersonen Ruby, som spelat av Harriet Herbig-Matten, bevittnar en hemlighet som hotar en miljonärsarvtagare, James. Och han blir då galen. Han är fast besluten att skydda sin värld och försöker tysta henne. Och den här konfrontationen då utlöser massa skit. Och de vävs in i en komplex väv av lögner. Och jag älskar ju sånt där. När de gräver ner sig ännu mer lögner. Alltså. Ja, jag vet. Det finns ju någonting när man ett felsteg leder till ännu ett felsteg. Och sen så är man på en bana som man inte kan avvika från. Och sen är just det kanske börjar med en ganska liten grej. Men det växer ju. Ja, vad kul. Men vänta, säg igen vad den hette. För jag har inte ens hört om den. Maxton Hall. Okej. Ja, men sen har vi ju en klassiker, höll jag på att säga. The Summer I Turned Pretty. Ja, som jag har sett med min dotter 2 gånger. Ja, du har sett den också. Jag har sett den med mina döttrar. En gång. Just det. Det handlar om en 16-årig tjej som är på väg då till samma plats där de brukar tillbringa somrarna med sin familj. Och det här är ju då sommaren som hon har blivit pretty. Och jag gillar ju att den här serien skamlöst handlar om någonting som alla kan relatera till, men som är ganska förbjudet att prata om. Skönhet. Alltså hon har fått en glow-up. Hade man ens kunnat göra en sån serie i Sverige? Sommaren jag blev snygg. Nej. Det är lite fräckt, va? Jag vet, men det är underbart. Det är därför man älskar det. Hon känner att hon har liksom... Plötsligt har hon folks blickar på sig. Både vuxnars och killars. Ja, men sen vill jag också... Som både du och jag har sett, jag vill också dra en lans för Culpa Mia. Otroligt. Nej, det var Charlie som visade mig den här. Men jag älskar att hon nu ger mig tips som också håller. Det här handlar om en tjej som heter Noah, om jag minns rätt. Som då kommer till en... Alltså hon måste lämna allt
för att flytta in då till mammans nya man i en flådevilla någonstans. Och där så möter de då mammans killes barn. Ja, sin styvbror, ja. Ja, just det. Och de hatar varandra så in i helvete då i början. Men de har någon slags kemi. Och till slut då så blir de då enormt förälskade i varandra. Ja, bråk leder till kärlek brukade man ju säga när man var liten. Så är det verkligen här. Jag kan gilla att se en serie där det verkligen finns riktig kemi också mellan skådisarna. Och apropå det så kanske vi ska återgå då till våra gäster. Apropå kemi mellan två skådisar. Just det. Låt oss gå tillbaka till avsnittet. Vad tänker ni när ni läser? Alltså, för det är ju lätt att håna method acting. När man läser att så här, Daniel Day-Lewis när han skulle spela CP-skadad i My Left Foot. Att crewet fick bära runt honom mellan tagningarna. Var det inte någonting med Jude Law nyligen att han typ inte borstade tänderna eller att han inte duschade? Han luktade jätte illa på någon inspelning. Ja, det låter bekant. Ja, det känner jag också. Det är verkligen lätt att håna det. Ja, eller att Leonardo DiCaprio sov i ett bisonas. Alltså klädde in, skar upp bisonaset och sov där inne. In i ett djur, ja. Ja, för att värma sig där i skogen. Ja. Det var väl The Revenant, va? Ja, just det, precis. We're surrounded! Stay here! Stay here! No! Oh, no! Stay there! They want us out in the open. Someone get up there! No, nobody move! Just stay where you are! Yeah, they want the pelts. We gotta get on that boat right now. We're gonna lose it all. Får jag, jag har en liten idé här som jag tänkte vi skulle ändå, eftersom jag ändå har hört så mycket om hur Sigge spelade före och jag var så fascinerad kring det. Och jag vet också att Sigge länge burit på skådespelardrömmar. Alltså en obesvarad kärlek till skådespeleriet. Och nu har vi ändå 2 skådespelare i rummet. 3 då med Sigge. Men vad fan är det som händer? Nej, men, och jag vet ju också att du under så lång tid har hånat liksom skådespelare. Jo. Alltså du tycker att de är så dåliga ofta. Så jag tänkte att vi skulle slå 3 flugor i en smäll här. Alltså med er hjälp då, om ni har lust. Så ska vi, jag tänkte att vi skulle testa Sigge. Hur han är. Alltså om man nu istället för att spela före skulle få spela helt enkelt. Okej. För det är nämligen så att Sigge har ju i poddens historia. Vad fan, är det här verkligen kul? Han är i poddens historia. Det känns som en lose-lose-projekt. Liksom, nu får vi se då, Sigge. Hur den blir så kommer det bli... Jag tycker det låter jättespännande. Det är kul. Kommer du regissera oss nu? Nej, alltså jag tänker att eftersom jag inte är regissör så är det liksom lite svårt. Men jag tänker att vi kan prata innan. Det vi vet är, för vi ska utgå från 2 scener från den ursprungliga Ronja-filmen som ju Sigge hatar. Ja! Äntligen! Och han har ju ofta sagt i podden att Börje Ahlstedts karaktär är den mest överspelade prestationen i svensk filmhistoria. Och nu ska han få chansen då att vara då Mattis. Som innehållsmänniska måste jag ändå fråga, kommer det här bli kul att lyssna på? För att jag kommer ju antagligen vara liksom halvdålig. Tror du det? Alltså, eller, du menar att det kommer vara så uselt att det blir roligt? Det kommer väl vara liksom så här 2+ och så kommer det... Men vad händer om du bara hänger dig till liksom Mattis här nu? Att du menar att det finns en chans att jag är väldigt bra ifrån. Ja, det vore ju sjukt om du bara knockade. Men då borde du ju få något pris för att gå från att sitta och podda till att göra en otrolig roll. Jag tycker du ska ge allt här. Den första är då en scen där Birk har blivit tillfångatagen av Mattis. Och de här 2 familjerna står på varsin sida av helveteskapet. Ni minns den kanske? Det här är alltså 80-talsvarianten. Ja, precis. Det är väl en av Sveriges sämsta skådespelarinsatser någonsin. Alltså han som spelar Birk. Ja, Dan men du har Hofström. varit lika kritisk mot Börje Ahlstedt, måste man säga. Nej, Dan Hofström slår allt. Söstra mig. Ja. Så Felicia, du kommer vara undis. Du är undis som är förbannad på att Mattis har tagit din son. Och vänta, är undis Birks mamma? Precis. Ja. Och du är Borka Edvin. Vad roligt. Alltså Per Oskarssons gamla roll. Och du är då förstås Mattis. Får inte spela Birk istället? Nej. Så här låter originalet. Och ni får ju tolka, ni får göra precis hur ni vill. Men det är ändå bra att vi bara hör på hur den låter. Ja. Oh
eländiga svinatryne! Måtte vittrorna komma och klösa ögonen ur dig, din Stackars Felicia. Ja, men gud, det är ju mer synd om mig. Var fan har ni hamnat någonstans? I helvetet. Helveteskapet. Nej, men Göra dig en son själv istället för att ge dig på den som jag har fött åt Borka. Ja, du får din kvinna att tiga, Borka. Åh, Mattis! Inför... Och nu kommer Edvin då. Usel Mattis. Att ge dig på min son för att få oss härifrån. Det är uselt. Jag har inte bett att veta dina tankar om mig. Och jag vill veta när du tänker ge dig av. Om jag får tillbaka min son så har du mitt ord på att jag ger mig härifrån innan sommaren är slut. Bra. Jag ger dig mitt ord på att du får tillbaka din son innan sommaren är slut. Jag menar att jag ska ha honom nu! Och jag menar att det får du inte. Men vi har fånghålor i Mattisborgen. Så han har tak över huvudet. Låt det vara det en tröst ifall det blir en regnig sommar. Men alltså varför har jag en monolog? Och du har skrivit Men jag ut. känner som att jag sitter här naken. Nej, men det inför hela manus, svenska folk. Så här känner vi oss varje dag på Ja, det är kanske intressant att få besöka det. Ja. Den här platsen. Okej, men ska vi prata lite om... Alltså, ska vi hjälpa Sigge? Eller har du någon idé? Hur du ska ta dig an honom? För man vill ju se en ny... Men vänta, Mattis. vem är regissör här? Alltså, ska inte du vara det då, Alex? Jag kan absolut vara det, men jag vill att du ska förlösa din... Alltså precis som Felicia blev... Jag måste, men då måste jag förstå vad den här scenen handlar om. Förlåt, jag förstår vad den här scenen handlar om. Ja, det kanske låter som ett gammalmodigt sätt att arbeta på som skådis. Nej. Men jag vill bara försöka förstå. Det är alltså en konfrontation mellan... De är arga på Mattis. Vad är det som har hänt? Alltså Mattis har ju tagit Birk. Okej, just det. Ja. Han håller Birk. Ja, men för att Borka har ju tagit Norrborgen. Ja, exakt. Mattis Borg. Ja. Har han? Ja, han är kränkt Mattis. Det är Men ska inte du vara Mattis? Nej. Du verkar ju kunna det. Jag bara hjälper dig. Okej. Nej, men han har ju varit han är så otroligt dålig, Börje, säger ju. Ja, nu ska du visa världen hur man skulle göra det. Och ja, men ni andra, ni är ju så professionella. Er behöver jag ju inte regissera. Men jag skulle gärna vilja se en annan Mattis. Alltså mer sammanbiten och återhållsam då kanske uttrycket. Intressant. Han har känslor inuti liksom. Istället för utanpå. Jag tror det kommer bli så jävla dåligt. Ja. Fan vad spännande. Ja, men tänk... Ja. Har du några frågor? Det här är svårt för det är en ganska gammal, liksom modig monolog du har. Avedonk vet inte jag riktigt vad det är faktiskt. Jag slog upp det. Avedonk. Det är typ en usel människa. Okay. Får man slänga om lite i ordföljden här? För att göra texten till sin egen? Ja, du vill öppna eget. Borka, kan du få din kvinna att tiga? Ja, bra! Jag gillar det. Ja, intressant. Okej, men det blir en annan ton då på det hela kanske. Du får också ha en annan ton. Alltså, jag tycker så här, vi ska väl göra något nytt här. Vi ska inte göra om Ronja. Den är gjord och den är väl jättebra. Men det är en ny tolkning. Det här är er tolkning. Ja. Okej, då tar vi scen 1, helveteskapet. Varsågoda. Nej, men kom ut så får jag spotta dig i ditt eländiga svintryne. Måtte vittrorna komma och klösa ögonen ur din djävulska barnarövare. Fy för bövelen ett sånt as du är. Fy, din satans Avedonk. Kan du inte göra dig en son själv istället för att ge dig på den jag har fött? Borka, kan du få din kvinna att tiga? Åh, Mattis, din första. Mattis. Du är usel. Att ge dig på min son för att få jag har inte bett att få veta dina tankar om mig. Vad jag vill veta är när du tänker ge dig av. Borka. Jag förstår. Om jag får tillbaka min son så har du mitt ord på att jag ger mig härifrån. Säg innan sommaren är slut. Jag ger dig mitt ord. Du får tillbaka din son innan sommaren är slut. Jag menar att jag ska ha honom! Och jag menar att det får du inte! Men vi har fånghållare i Mattisborgen också, så han har tak över huvudet.
Låt det vara en tröst om det blir en regnig sommar. Bra. Briljant! Otroligt. Briljant. Ja, men jag tycker det här var en annan, mycket farligare. Alltså, Det var mera sväng, eller vad heter det? Större svängningar, kast hit fram och och dit. tillbaka. Det var en bättre dynamik, måste jag säga. Jag skulle vilja prata om en annan sak. Ja. Dåliga skådespelare. Bad acting. När var ni som sämst? När var vi som sämst? Ja. För jag tänker så här, i mitt fall som skribent så vet jag exakt när jag var som sämst. Jag tänker kanske man vet när man är skådespelare också. Julkalendern 2018. Då var du som sämst. Var det Hur för att du gammal hade var fått du fel då? roll? Typ 15? Var det för att rollen inte passade dig eller för att du var omogen? Jag var nog omogen, skulle jag säga. Men det finns ju scener i projekt, alltså det finns ju scener i Young Royals där jag tycker att jag är urusel. Men tror du att om vi skulle se de scenerna att vi skulle hålla med dig? Ja. Det tror inte Vad jag. var det som inte funkade i de scenerna? Var det för att du inte var på humör eller var det för att du inte trodde på texten den gången? Kanske snarare att jag inte trodde på mig själv. Du hade dåligt självförtroende. Ja, det är också en viktig del i skådespeleriet, tänker jag. Att man liksom, alltså det är väl en del av att hänge sig. Att du kan inte få någon annan att tro på det du gör om du inte själv gör det. Liksom. Nej. Och du, Fritz? Du har inte lika många filmroller att välja bland, men du har väl ändå varit med lite här och var som du kan... det är mycket jag har gjort som jag känner att jag kunde ha gjort bättre. Får jag bara säga en sak om Avgrunden? Som jag ju... Nej, det var inte alls mer som en kritik. Tvärtom. Alltså, för jag kan nästan bli mer imponerad av det som du gjorde i Avgrunden. Därför att den är så mycket sämre. Alla förutsättningarna är sämre. Alltså sämre manus och det är väl en sämre film helt enkelt, får man säga så. Men det är ändå som att du liksom sätter färg på varenda scen som du använder varenda möjlighet du har. Wow. Och det tycker jag att, och det sa jag till dig, Evin, eller var det till er? Men jag är väldigt förtjust i jag tyckte du var fantastisk där. Tack så jättemycket. Alltså jag tänker på Gustav Skarsgård, hans roll som han gjorde i Oppenheimer. Kommer du ihåg den? Alltså, han har ju nästan ingenting att leka med. Men jag tycker han gör det där så jävla bra. Verkligen. Alltså han är med i 3 minuter. Men jag minns honom. Jag känner hans liksom, karaktär och hans färg. Ja, det är jävligt intressant med den aspekten av skådespeleri. Det här med att lyssna. Jag hörde någon anekdot en gång. Det var någon äldre brittisk skådis som berättade om, han hade stått på scenen på West End och kom ut så här, bakom scenen efter föreställningen och hans kollega sa så här: du fick mig att glömma bort alla mina repliker ikväll. För du lyssnade inte på mig på scenen. Och han bara, det är ju det visst. Nej, men du lyssnar inte. Du bara stod och väntade på att säga dina repliker. Och då sa den här skådespelaren som berättade anekdoten så här, men kan vi inte gå hem till dig nu och köra? Så att jag får lära mig att lyssna. Han var okej, så gick de hem till kollegan och hans fru så här, lagade mat till dem. Och han bara, nu är jag redo för att köra scenen. Så efter maten satte de sig ner, körde scenen igen. Han bara, lyssnar jag inte nu då? Nej, du lyssnar fortfarande inte. Och han bara, kan vi köra den igen? Så bara, du lyssnar fortfarande inte. Och han bara, vad fan är det här med att lyssna då? Och då sa kollegan, det är det som händer just nu. När du tittar på mig och vill verkligen ha svar på det här. Och lyssna på vad jag vill. Det tycker jag var så jävla spännande på något sätt. Att, så här, att få den reaktionen att bli trovärdig. Det var först då, för första gången på hela den där kvällen som han såg det i skådisen. Att han verkligen på riktigt ville veta svaret. Det tyckte jag var jävligt. Jag vet inte om ni kan relatera till det här med att lyssna. Verkligen. Att det är någonting det är ganska svårt att lära sig som skådis. Ja, det kanske är det för ni svåraste. vet ju repliken, ni har ju läst den i manus. Ni vet vad den andra ska säga, men det ska ändå verka trovärdigt att ni inte vet det. Nej, verkligen. Och jag minns också när Björn Runge berättade för mig om han hade pratat med Glenn Close för han ville ha med henne i den här The Wife. Kommer du ihåg den filmen? Jag gillar den. Väldigt bra film. Och då så läste hon manus och så sa hon så här att det här är en så tydlig liksom, jag står i skuggan av den här mannen i varenda scen. För mig är det inte intressant. Och då så svarade Björn Runge att du är bäst i världen på att lyssna. Du är bäst i världen på det. Det är du som kommer få... Det är du som kommer bli stjärnan här. Och så blev ju hon då Oscars nominerad och inte han. Jag håller verkligen med om det. Att lyssna måste vara det absolut svåraste. Men jag vill komma tillbaka till det här med bad acting för att jag tänker att det jag undrade var hur mycket som är skådisen och hur mycket som är manuset.
Men får jag spela upp 3 scener för er? Ja, gärna. Och så får ni avgöra om det här är bad acting eller om det är bad writing. Intressant. Kul. För att jag kan liksom inte riktigt avgöra. Jag tycker det är väldigt, väldigt svårt. Är det en dålig skådis eller brottas den här killen med dåligt manus? Den här filmen heter Tough Guy Don't Dance, kommer från 99. Okay. Den manliga huvudrollen får ett brev som han öppnar vid en strand. Och i brevet får han att veta att hans fru är otrogen. Och hans reaktion blir väldigt stark då, måste man säga. Läser han brevet? Och vem är det som spelar? Han läser brevet samtidigt som kvinnan som har skrivit brevet liksom läser i en voice. Okej, så det är inte han som läser högt? Nej. Men hans reaktion, det är hans. För det är det värsta jag vet, när människor får brevlappar eller så och läser högt. Okej, jag vet inte vad skådespelaren heter faktiskt. Men är det hennes skådespelarinsats eller är det hans? Du kommer se tror jag vad jag är ute efter. Men det är han. Okej. Så här då. My husband is having an affair with your wife. I don't think we should talk about it. Unless you're prepared to kill them. Oh man! Oh God! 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 Jag menar bara, står det oh God, oh man i manus, då måste han väl läsa det. Ja, men jag skulle säga att det där är bad acting. Det går ju att få att flyga. Alltså, det går att flyga. Oh God, oh man. 5 gånger. Det är inte briljant skrivet, men det går ju. Eller jag tror att det skulle gå att lösa, men det är också liksom ganska dålig regi, tänker jag. Alltså vad är den här trumpeterna? Vad är den här trumpeterna, den här snurrande liksom poven. Oh God, oh man, oh God, oh man. Det skulle kunna räddas. Ganska mycket skulle kunna förbättras av att han väntade en stund mellan dem också. Oh God. Och han skulle kunna kasta macka eller någonting. Och oh sen God, säger det. kasta macka. Oh God, oh man. Så kastar han en macka till. Och kanske lite dynamik i tonläget. Okej, så vad är vi överens om? Det här är bad acting. Och bad writing. Och bad writing. Det är nog både och. Okay. Men framförallt bad acting skulle jag säga. Terrible. Nästa film då. Det här kommer från 2009. Heter Fateful Findings. Och den manliga huvudrollen upptäcker sin bästa vän blodig i dennes garage. Och han förstår att han har försökt ta sitt liv. Och han springer fram till sin vän och försöker då i panik återuppväcka honom. Men det är för sent, han är död. Och vännen sitter då, där kan ni se framför er, med vännen liksom i sin famn. Med vännens blod på sin kropp. Och börjar då att prata med den döde. Som ett första steg i ett sorgarbete, eventuellt. Och då undrar jag bara om det här är liksom ett dåligt manus. Eller om det är ett okej manus, men det är bara det att han gör inget bra, helt enkelt. Ja, ni fattar. I can't believe you committed suicide. I cannot believe you committed suicide. How could you have done this? How could you have committed suicide? I can't help you out of this one, Jen. With all we've been through, I can't pull you out of this one. Ja. Men alltså, återigen är det ju dåligt skådespel, men det manuset är ju också fruktansvärt. I can't believe you committed suicide. Alltså, skulle man inte kunna säga det? Jag kan inte fatta hur du kunde ta livet av dig. Bra. Det var bra. Alltså, skulle man inte kunna göra det? Eller är det bara ett... Jo, men om man skulle gå emot lite kontraintuitivt och göra det ömsint. Medan han smeker hans kind och gör det mjukt och kärleksfullt. Istället för det här. Det är någonting väldigt likgiltigt. Chock, liksom. Ja, han är väldigt verbal, ja. Det är väl det som är problemet. I can't help you out of this one. Han kanske blir lite galen. Ja, han passar bättre att säga oh God, oh man där. Suicide. Ja, han blir glad. Han kanske garvar lite. Han låter lite som att så här, det finns, alltså FBI lyssnar av det här garaget. Han bara, du har begått självmord här, tror jag, minsann. Alltså egentligen han som har mördat honom. Jaså, du, det är självmord. Självmord, sa jag. Nej, men som att han väl ska höra. Tydligt självmord. Det här har ju använt höger hand för att sticka en kniv i halsen. Jag försökte stoppa det. I couldn't stop him. Okej, sista då. Och det här kom från filmen Hercules. Ja. Har ni sett den? Ja. Disney-filmen? Nej, utan en av de här
Den här är väl säkert 30 år gammal. Ja, men det här är väl... Är det inte en ganska stor skådespelare som spelar i Hercules? Jo, och jag kan inte hans namn. Det borde jag kunna. Men det är då... Jag vet inte om det är frågan om... Alltså här kanske det är frågan om att... Jag vet inte om det är skådisen eller kanske regissören som ska klandras här. Eftersom det verkar som att han läser en regianvisning som en replik här. Okej. Då är det skriptan kanske? Ja, men någon som borde ha sett reagera. att det här är... Alltså han ska säga så här. Han kommer till en värld, för han reser i tiden. Och så säger han det här är inte min värld. Och sen så har du då stått till manus inom parentes disappointed. Alltså hur han ska säga. Nej. Och sen så kommer det, men han läser det. Nej. Och det blir då... Det kan inte vara möjligt. Det är möjligt. Så här blev det. I can't help you out of this. Okej, är ni med? Ja. Wait a minute. This isn't my world. Disappointed! Ja. Men gör han inte det bästa av situationen? Om han nu tror att det där är repliken. Jo, vad fan ska han göra? Det är spännande med de här parenteserna som man får i ett manus som ibland står ovanför en replik. Alltså när då manusfattaren vill förklara hur de tänker sig att man ska säga den här repliken. Och ofta är ju det mest frustrerande som finns. Alltså, när jag hade läst dem, då hade ju en del av dig varit så kåt! Och sen liksom... Jaha, är det så? Vadå? Ja, men i den intimscenen tänker jag liksom. Om du hade läst... Om du hade läst regianvisningen. Ja, men jag menar de här små parenteserna som står ovanför en replik. Liksom. Ja, just det. Som typ så här leende. Alltså, eller när det står så här argt. Eller gråter. Frustrerat. Ja, gråter. Precis. Och, då och följer man efter dem så kan man ju ibland bli lite vilsen. Jaha, okej, jag visste inte om det. Vadå, en skådespelare vill inte ha... Jag menar, en regissör ser väl framför sig hur det ska vara. Eller? Och då så vill man... Nej, men det är inget fel. Alltså, det är inget fel. Det är bara att alltså, jag skulle väl kanske önskat att det var alltså, när man kom till inspelningsversion av manus att man wipade allt det. Så att man inte kliver in i en scen och tänker att här ska jag le eller här ska jag gråta. För då blir man ju totalt... Det förstör ju lyssnandet egentligen. Är väl det bromsar upp läsningen. Ja, och impulser. Liksom. Helt plötsligt så kan du inte lyssna för du vet att så här, ja, men jag måste skratta här för det står i manus. Men jag tycker inte det du säger är roligt. Och då lyssnar jag ju inte om jag skrattar. Ja, ibland kan det ju vara... Ja, nej, verkligen. Jag har väldigt svårt att inte skriva in ordet paus i mina manus. Men det tycker jag inte. För det att tycker man inte liksom... Man vill, för att det är så otroligt viktigt för sammanhanget, tänker jag, att efter den där repliken så är det verkligen en lång ögonkontakt. För annars blir det bara jättestressigt och konstigt. Men det har jag fått höra att jag inte får göra heller. Varför det? Att man inte ska göra det. Nej, men att det ska vara bara replikerna. Och liksom actionbeskrivningen. Alltså, alltså när man skriver en roman, då skriver man ju inte paus, utan då... Du skriver punkt, va? Nej, då skriver man ju han tar en cigarett. Ja, man lägger in någonting en... Han kollar ut genom fönstret och regnet har börjat falla, om man ska vara dålig. Då, det är ju ett besked till läsarna att det går en stund. Ja, just det. Det är därför det är så lyxigt för Knausgård att han röker. I hela Min kamp, om jag läst den. Så han sitter och skriver om sitt liv. Så går han, det pendlar mellan nutid och dåtid, så går han ut och röker på balkongen hela tiden. Och då kommer det är så naturligt då att han går ut och tänker på det som han just mindes. Och då kan han beskriva vädret där ute så man hela tiden landar i tempomässigt. Vi måste runda av. Men, fan vad det har varit kul att snacka. Alltså, det känns som att jag hoppas att också lyssnarna tycker det. Det känns lite spretigt avsnitt kanske. Ja, men jag vet inte, spretigt. Men det ska inte ni oroa er för. Men det säger väl någonting om hur subjektivt, säger man, va? Det är med skådespeleri. Ja. Men det hade ju varit outhärdligt om ni hade suttit och haft väldigt tydliga åsikter om vad det här konstiga yrket är för någonting. Ja. Jag tycker det låter sunt att det är svårt. Ja. Det är inte så att vi har några smarta teorier om det. För helvete. Nej, men vi kanske alla har lärt oss någonting. Att jag är inte så bra på att spela teater. Som det har vi verkligen lärt oss. Fan vad dåligt det var. Det vill ta med oss från den här stunden. Håll dig till att knulla för det. Ja, för där var han tydligen bra, eller? Ska börja knulla efter också. Så här borde ni gjort. Det var den bästa regin. Det var topp. Det är jättekul att du också sen vill knulla efter. Alltså, du vill ta en kaffe och... det här kan ni ta med till nästa gång. Jag fick en idé. Ska vi utvärdera? Men det var kul att prata om good acting med två så bra skådespelare som ni är och som också har framtiden för. Det känns som att vi kommer få
ja, det känns som att jag som biotittare och filmtittare kommer att få njuta av er mycket i mitt liv. Och det är ju... Det ska bli kul att njuta av din film också. Ja, om det någonsin blir av. Då ska det bli kul. Det hoppas vi. Vi hoppas. Med de orden. Tusen tack för att ni kom. Tack för att du fick komma. Lycka till i framtiden. Det här gör vi om. Det gör vi om. Säsong 4. Vi ses igen om en vecka. Hej, hej. Hej, hej.